Kunde man spela på kanske? Hallå! Hörrni, det är ju så här att SKH har en summa pengar som varje avdelningskontor själva bestämmer över som går till välgörenhet. Nu har jag gjort en lista med förslag som ni också har fått ut i er mejl. Och jag tänkte vi gå till omröstning här och nu, så upp med en hand för det som ni... Clowner utan gränser! Jag skriver upp det också då. Ja, vilka röstar på Clowner utan gränser då? Fick vi tre. Så har vi Rädda Barnen. Therese, Mankan. Örjan också. Det är svennigt kanske, Rädda Barnen. Ja. Vi har Katthjälpen i Solna. Ja, men det är hedvärt. En kaffemaskin då? Vi köper en riktig kaffemaskin att ha på kontoret. Ja, fast nu har vi ju sagt att pengarna ska gå till välgörenhet. Varje kontor fick ju göra vad de ville med pengarna. Och det behöver ju inte vara välgörenhet då, eller? Nu blir jag... Lennart, jag vet inte. Det är väl lite som Robin säger, att det är inte bestämt att det måste gå till välgörenhet. Det är ju mer kutym att det är så man gör. Ja, då vill jag ångra mig. Jag vill också ha en kaffemaskin. Jag vill också ha kaffemaskin. Jag ändrar mig. Vi har ju en trädgård. Kaffemaskin! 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 Okej, upp med händerna alla som vill ha en kaffemaskin. Här. Där. Kaffe är välgörande. Välgörenhetskaffe. Yes! Yes! Yeah! Yeah.